med solbriller är tjejer säger han en player. Hej hej och välkomna ska ni vara till ett litet sångavsnitt på vår kanal. Jajamän. Hej Figgy Digg. Hej Whippy Dip. Nice. Whippy Dip låter så gott att ha till chips. Ja. Nej, till pommes frites. Till pommes frites. Jajamän. Det låter faktiskt ganska gott att ha till pommes frites. Whippy Dip. Whippy Dip. Gott folk, idag blir det mechanics till er alla. Jajamän, så är vad blev det, sorry? Mechanics till er alla. Ja, okay. Idag så ska vi ha en liten snabb challenge här. Mm. Jag tänkte köra en liten speed challenge. Ja. Och se hur riktigt jävla dåligt det blir. Jada. Det tycker de. Bam! Oj, vad snett jag slog den där. Vi ska göra ett litet UFO. Mm. Och då ska vi inte göra David, utan vi ska göra ett UFO. Jada. Och jag känner lite, har du en klocka på det? Jag tänkte vi skulle försöka göra den så snabbt som möjligt och se hur dåliga, eventuellt hur bra de blir. Vi ska ju försöka kunna flyga med de här också. Jada. Vad fan, dra ner skiten då. Så jag tänkte där en, vad ska vi säga? Ska vi säga 10 minuter? 10 minuter, yes box. Redan är du där. 3, 2, 1, kör! Jag ska se. Vad har du, när du tänker UFO, hur tänker du att du ska bygga ditt UFO? Jag tänker först att jag ska göra inredningen och bottenplatta och sen ska jag motorer så att den snurrar liksom hela tiden. Så att den snurrar hela tiden? Vad fan, kommer jag inte i mitt inventory fram? Så. Ska vi se här, vad har vi för färger på de här blocken idag? Vi har tileblock och vi har... Undrar om jag gör det för stort nu. Vi kör tileblock. Så, det gör du med, nice. Trevligt där. Gamla... Där, ja. Frågan är om man kan göra så här. Kan man göra så här? Bygga den på, släppa ner den och sen... Fortsätta bygga den. Det vet inte du. Nej, det vet faktiskt inte jag. Jag gör ett litet UFO här så att jag inte bygger för stort. Nu byggde jag nog för stort i alla fall. Frågan är om jag kan sätta upp den här på hissen sen igen. Ja, det kunde jag faktiskt. Underbart trevligt. Det är faktiskt. Ja då. Om vi gör så här. Gud vad man blir bländad av tieboxen i vissa vinklar. Jajamän. Tycker de? Nej. Jag försöker göra den här så cirkulär som möjligt. För det är så mitt UFO ska vara. Vad gjorde jag här? Det vet faktiskt inte jag. Ja, det vet framförallt inte jag. Någonting sånt där. Vad fan gjorde jag där? Gjorde jag två ut där? Det var ju helt otroligt fjantigt. Jajamän, det var det faktiskt. Sen hur vi ska få den här till att flyga, det är ju en annan sak. Det är en annan femma. Jag får göra så här. Måste ta två ut här. Det går inte annars. Så, hur är den här nu då? Den är jämn. Jag bygger nog i trä så den blir lite lättare. Det gör du, ja. Så där kanske. Man ska kunna se ut liksom... Bygger ut en så där. Nu är det väl ungefär lika så där. Så jag tror att det är verkligen viktigt att få den så att den blir symmetrisk, annars så blir det väldigt svårt att lyfta med den här skiten. Check. Två ut ner menar jag. Men varför blir det så där? Därför jag råkar klicka in ett steg. Någonting så där kanske. Nej. Det här blir det mest osymmetriska UFO:t jag har varit med om i alla fall. Hur många UFO:n har du varit med om? Ja. Det får du inte säga. Det kommer Seppo ta det. Seppo heter det kanske. Jo, men det är från om det är Berts dagböcker eller något sånt där. Någon får det så här ett hotbrev. Från Säpo? Nej, det står Säpo och då läser de fel att det är Säpo och blir jättenoja och sån här från typ Säpo i 3B eller något sånt där. Det är roligt. Vad roligt! Mm-hmm. Så här. Ja, det okay, får let's bli make it basic, säger jag nu. Gör det lite basiskt här nu, Figgen. Hur lång tid har vi på oss förresten? 6 minuter kvar. Nej, men du sköjar. Nej. Hur ska vi kunna få en flygande tefat på den tiden?
Det vet inte du. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6 ut. 1, 2, 3, 4. 2 gånger till då. Sådär. Och sådär. Woohoo! Jajamän. Jag tror att det blir bra faktiskt. Gör det. Du är lite mindre än mig. Ja, och jäklar, du har gjort en fyrkantig UFO. Ja. Det har jag faktiskt. Så jävla vad vi kommer snurra på den här då. En, två, oj vad den blev ojämn, tja la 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 la. Så då. Oj vad jag är skev i huvudet, tja la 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 la. Helt korrekt. Där, nu blir det rakt. En ifrån kanten, en ifrån kanten. Super duper nice. Ska vi se, ett UFO ska ju snurra, eller hur? Ja. Då måste vi göra så här. Kanske... Och den ska ju gå upp i luften. Men ändå snurra. Då måste vi ha kanske... Vi gör så här. Så vi ser vad vi sysslar med. Upp. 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 Och upp. Och sen måste det snurra runt. Och då gör vi så här. Vi kan ta den på utsidan där. Framkant. Nu fattar ni inte vad jag gör här, men det är helt okej. Framkant. Thrusters behöver inte motorer, va? Nej. De kan du koppla rätt till... Tratten. Jajamän. Den ska vi få till att snurra nu. Så att det blir ett riktigt fartfyllt projekt det här. Mm. Jag är ju en dual seat på min, vet du. Det gör du, ja. Ja. Det kanske var lite mycket tryck i ballongen där. Det gillar du. Jag tror att... fan, jag börjar nog med som den var, tror jag. Vad var den på fyran där, eller? Ja, det var den. Så, vad sa du? Hur lång tid har vi på oss? Nu är det väl, ska vi se, 4 minuter. Underbart UFO, underbart UFO. Mm. Då får vi nästan göra så här, att vi tar och bygger in den lite. Så... Nu släppte du ner någonting på backen där, hörde jag. Ja, hela UFO faktiskt. Jag måste se om den... Jag vill nästan bygga in den lite så att den inte... Så att man inte ser de här thrustersarna. Oj. Oj, oj, oj. Jag får börja om. Det får du, ja. Jajamän. Börja om? Nej, inte börja om. Jag får ta bort allting. I underkant. Aha, då. Det är för att jag ser att jag har inte byggt... på mitten. För jag satte nog upp den på... Jag satte upp den på hissen när den... det var inte så bra. När man sätter upp den på hissen efteråt... Ja. Yeah. Då hamnar den i mitten. Jag hade byggt efter jag hade satt upp den. Så det var inte riktigt på mitten. Jag vet inte om du förstod det riktigt. Nej. Hissen hamnar... Om du... Ja, jo, jag förstår vad du menar. Jag var tvungen bara att vara jobbig. Ja. Kände en sån urge. En urge av att vara jobbig. Nu börjar vi om här. Så. Så. Det här kommer bli jätteintressant. Kan man minska farten på de här tröstarna? Ja, det kan man. Ja, det kan du. Så här kanske. Så här. Jag vill ju att den ska... Jag vill ju få mitt UFO till att svänga, spinna runt. Pika runt. Men ändå att den går upp i luften, så att säga. Fattar du, va? Jag fattar du, va. Fan! Nu kommer jag på vad jag borde göra. Mm. Vadå? En bottenplatta som är fristående med ett... vad heter det? Så att... Ah, mamma mia. Den kommer bli omöjlig att styra annars. En bottenplatta som är fristående? Ja. Varför det? Därför att... I och med att den snurrar runt så kommer man tappa kontrollen på den om man inte har ett tjosan i stjärten på den. Ja, du hörde rätt. Ja, jag vände, hörde jag faktiskt. Så här. Så du får liksom bygga en
sån här nästan. Jag tror inte att jag ska kunna styra mitt UFO. Jag tror att det bara blir ett UFO så att säga. Det tror jag. Så här. Eller fan, det måste vara lite textur. Vi gör så här. Vi bygger med ett annat block. Vi tar det här metallblocket. Vart är det här metallblocket? Där kanske? Så där. Det där var alltså trä som lät som... Metall! Tror jag, bara för att det ramlar på metallen. Åh, vilket fint litet UFO jag gör. Ja, det gör jag faktiskt. Ser jag. Ja, jag var. Åh, vi byggde ju en golfbana förra med Scrap Mechanics. Ja, det var faktiskt riktigt roligt. Det var faktiskt skoj. Det var någon som sa, kallade ni dig för en golfbana. As, jättenegativ. Jag deletar hans kommentar. Ja, det tycker jag du gjorde rätt i. Folk ska veta det att vi kollar på alla kommentarer och jag deletar många kommentarer. Ja, och bannar folk. Gör vi och också. Bannar folk kors och tvärs som folk är som inte otrevliga. Kan bete sig. Jajamän. Det är det ganska faktiskt. Många som inte kan bete sig. Ja, det är lite lustigt faktiskt. Men det är därför... Jag tror att... Nej. Nu gick tiden slut. Jag tror att folk tror att de har rätt att säga precis vad de vill. Till vem som helst. Till vem som helst. Men inte på våran kanal. Nej. Figen! Ja. Figen! Jag har byggt en snurrare. Jag har byggt... Då snurrar ett UFO din gamla affeltruck. Det är ett UFO här. Jajamän. Nu ska vi se här. Hur jag måste öka... Nej, jag måste sätta på den på den här igen. Så, jag måste öka styrkan lite på den. Jag måste... Nu ska vi se här. Dra upp de här till next highest. Så där. Nu får jag se det här som en konceptbyggnad och där. Inte liksom sanningen. Så där. Nu du! Nu du. Det här är tomme fan det bästa UFO:t jag gjort i hela mitt liv! Hur många UFO:n har du gjort i ditt liv? Ett. Oj, det är just därför jag säger det här är det bästa UFO:t jag har gjort i hela mitt liv. Ska vi se här. Så, jag är klar nu. Mm. Det är det jag. Sen skulle jag behövt bygga en ram runt där och dölja en massa saker och så blev det inte centrerat, helvete! Ja... Jag gör en sak till då, bara för att du eftersom du tog lite extra tid på det här. Ja då. Så ska jag se ifall jag kan på något sätt stabilisera upp den där med en liten button. Måste man ha... Jag sätter ut två stycken eftersom jag inte vet ifall det blir... Eller fyra rättare sagt. Ifall, för att jag vet inte om det blir... Ifall de här räknas som vikter eller inte. Kopplar vi den till den där. Den får en etta på sig. Så kopplar vi... Ettan till den till den till den och till den. Så då Figen, ska vi köra? Ja, jag måste bara ge stödben här till min launchpad. Nej. Inte för att jag kan styra, men den är frukt Dansvärt stabil, säger jag, och så åker jag åt kanten. Den var jättestabil. Hade jag bara flygit upp i luften så tror jag det hade gått jättebra. Men jag undrar om det... Nu vill jag åka din då. Ja. Och jädra, okej. Okay. Du har byggt mycket snyggare än mig, det kan jag ju säga. Ett UFO har jag byggt, ja. Du. Och vad fan är det här för någonting? Ja, lugna ner dig. Ja. Är det... Vad gör knapparna? Tryck på ettan då! Sluta spinna och tryck på ettan. Den stabiliserar upp den! Ah, smart. Visst var den fräck? Den var fräck. Det var mycket snyggare än dessutom. Mycket bra design, skulle jag säga. Kolla! Den... Ja, stabil vet jag inte om den... Nu kraschar UFO:t. Nej, men det är UFO! Gud, vad fint det ser ut härifrån! Det ser ut som ett UFO som kraschar nu. Oj, oj, oj! Jag måste säga att det där var det absolut bästa UFO:t jag någonsin har byggt. För min behöver man ju två piloter. Det behöver man, ja. Ja. Jag kommer.
Ja, du. Ska vi se. Du har gjort en hiss upp. Okej, jag är uppe. Okej, nu ska vi se. Den till... Nu ska vi se vilken där. Den här styr... Den vänstra? Ja. Ja. Och den här då ska vara gasen. Okej. Okay. Så att... Nu är den lite... Fan! Ja. Vad händer om du gasar nu då? Ja, exakt. Du, tanken var att du skulle styra med den där... Du ser tjota blängen i botten. Ja, men det... Problemet är att jag missade symmetrin någonstans på vägen. Vänta då, vi testar dem. Ja, sätt upp den här igen. Fy fan, figgen. Är det här? Ja, men jag kan få förklara konceptet i alla fall. Alltså, grejen är att den är inte så... så. Bara för att förklara hur tanken är då. Ja. Är ju då att den här nere är ju ett... Ja, du ser. vänta. Vi gör så här, ja. När jag byggde själva... styrgrejen så blev ju den osymmetrisk. Alltså själva motorn i mitten här. Jag sätter ut så här bara. Ja. Så att den har någonting att stå på när man släpper ner skiten. Så. Så. Ja. Så att... ja. Det här var ett UFO. Och sen var ju tanken då att den ena skulle kunna styra och växla... Där man skulle gjort Enterprise i Star Trek. Ja, den har ju nästan lite den modellen fast utan svansen. Eller vad ska jag säga. Fast väldigt lite den modellen, men ja. Jag förstår med det. Ja. Och sen skulle den andra liksom kunna hålla uppe skeppet med sin gas. Men det blir ju fel då i och med att vikten är fel. Hej då! Hej då! Nej! Nej, it was so close! Jag kom nästan ut i intet! Vänta, nu ska jag sätta mig i... Kan du stabilisera upp den då? Ska vi se. Nej, men du! Du, vänta! Vänta, inte gasa ditt gamla fälldruck. Vänta nu, inte gasa. Inte gasa, jag måste komma upp på den också. Oj, vad sakta den svänger. Så, inte gasa. Nej, jag gasar inte. Okej, okej. Kör, vänta. Jag kör först. Ja. Ja, gasa då. I och med att den får för mycket momentum... min tanke var ju då att själva gasgrejen... Gasa figgen! ...skulle egentligen vara rak hela tiden medan resten snurrar. Förstår du vad jag tänker? Ja, men kolla! Hello! Det går framåt! Åh, nej. Jag måste testa min igen. Nu ser du så jävla supervapnet här som jag har byggt. Ja, gott folk, vad tycker ni? Vem tycker ni vann den här UFO? Jag skulle säga att du vann det faktiskt. Den här UFO-utmaningen. Vem vann den här figgen? Ja, jag kommer ju längst, men du kommer högst upp. Jag kommer nog längst ifall jag bara tar i. That's what she said. Hej! Alltså, det är så fint här. Du måste ju nästan... Nu ska du få screenshot. Det ser verkligen ut som ett UFO när det lyser så där. Jag måste säga att jag är ganska nöjd med det här ändå. Ja, det tycker jag du ska vara faktiskt. Sen hade jag haft ett sätt att faktiskt styra på lite bättre så. Men den är ganska stabil. Det är lite som en hoverboard UFO. Hoverboard. Jag kommer åt ditt håll, typ. Nej, det gör du inte. Jag är ju efter det. Jag springer efter dig som en tok. Jaha. Det gör det ja. Du är en tok. Nu är du för långt bort. Här upp! Jag tror att... Åh nej, nu landade jag upp och ner. Så där. Om ni undrar hur man tar bort hotbaren så är det alt Z. Man trycker på vänstra alten och sen trycker man på Z. Så försvinner hotbaren. Mm. Det är trevligt. Jajamän. Om man vill ta screenshots eller liknande. Eller bara inte vill se skiten som är där nere. Ja. I hotbaren så att säga. Ska vi se. Undrar om jag ser ett UFO som har landat här i skogen. Ja, det gjorde jag faktiskt, ja. Det gjorde jag. Nu försvann det. Ja, men det är för att jag är här. Okej, okay. Men landa då! Va? Landa! Ska du följa med? Jag följer med. Hörru, okej. Okay. Kom längre in på den då! Oh yeah! Nej, ramla av. Ja, men sluta ramla av. Du, vet du vad? Sätt ut en toalett. Ja. Fast vänta, innan du sätter ut den toaletten. Jag kan sätta ut toaletten så det blir symmetriskt. Bara så att du inte... Fokar vikten. Ja, där är två in där. Och så två... det var fel. Där ska den vara.
Are you ready? Yes. Are you ready for this? Nu yes. kommer vi sluska vikten här ändå för att den är inte jämnt. Den är ju tre block. Ja. Aj, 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 det kommer inte gå fiken. Testa. Vad tung den blev. Kallar du mig tjock? Och jävlar vad min gubbe flyger. Konstigt. Den blev lite tyngre med här två på. Men blir det inte lite stabilare också? Jag måste nog säga att det är nog lite stabilare faktiskt. Men det är nog... Ja, det är för att vi satt dem lite längre bak. Ja, så måste det vara. Och det var där jämvikten var ofel, så att säga. Eller fel. Oviktig. Ja, men då gjorde du en väldigt bra justering, tycker jag. Ja. Ish, den är ganska stabil. Min skepp sitter i toan och kroppen hänger utanför. Vilket fint UFO. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på vår kanal. Det gör vi faktiskt. Så åker vi vidare här. Hej då! Hej då! Wow, vad stabil den är. Ah! Jag hoppar också! Åh, Jesus! Du har inte tagit fall den. Här är t-shirtet! Ufot sitter fast i trädet! Oj, oj, oj. Pig. Whip. Big whip.